Vad är högt blodtryck? Det är cirka en tredjedel av den vuxna befolkningen i Sverige som är drabbad av högt blodtryck. Det är en kronisk sjukdom där blodtrycket i artärerna är förhöjt. Detta leder till en ökad arbetsbelastning för hjärtat och ökar risken för många följdsjukdomar. Det är framförallt stråk, hjärtsvikt och njursvikt. Symptom på högt blodtryck de typiska symptomen vid högt blodtryck är Du blir trött. Du får ångest. Du svettas. Du får svimningskänslor. Du får ont i bröstet. Du får domningskänslor i kroppen. En del personer med rapporterar huvudvärk, särskilt mot baksidan av huvudet och på morgonen, samt yrsel, svindel, tinnitus, surrande eller väsande i öronen. Förändrad syn eller svimningsepisoder. De flesta som har högt blodtryck känner inget alls. En del personer kan känna av lätt huvudvärk och trötthet. Men dessa symptom kan ha flera andra orsaker. Om du får mycket högt blodtryck kan symptomen bli mer märkbara svår huvudvärk och andnöd. Det är ett livshotande tillstånd som är ovanligt. Sättet att ta reda på om blodtrycket är för högt är att göra en mätning av det. Orsaker högt blodtryck För de allra flesta med högt blodtryck går det inte att hitta en enskild orsak. Det är ofta flera orsaker som medverkar, till exempel Ärftliga anlag för högt blodtryck Fetma eller övervikt Stress Överkonsumtion av mat som innehåller mycket fett och socker Dricker mycket alkohol.